Hejsan, Fredrik Löfberg heter jag och idag tänkte jag presentera Assa Abloys nya toalettbehör 2065 Trygg. Detta behör möjliggör att montera en cylinder på utsidan samt att det även är manipuleringssäkert utifrån. Givetvis så finns också röd och vit indikering. Det finns fler goda fördelar med att ha en cylinder monterad på utsidan. Brukaren kan känna sig trygg att ingen obehörig kan öppna toaletten utifrån. I händelse av att brukaren behöver hjälp kan personal, till exempel lärare, vårdpersonal, med hjälp av behörig nyckel öppna dörren utifrån. Uppstår det problem med vandaliserade eller nedsmutsade toaletter så kan personal snabbt låsa utrymmet för att tillfälligt hindra fortsatt brukande. Om det finns många toaletter på till exempel en mässanläggning kanske man önskar att låsa en del av dem innan användandet och därmed slippa städning av dem samma. Typiska användningsområden för 2065 Trygg är skolor, sjukvård, idrottsanläggningar och offentliga inrättningar. Ytbehandlingen är 001 prion. 2065 Trygg passar tillsammans med låshus 2002 T Trygg, höger eller vänster. Installatören kompletterar själv med valfritt tryck, cylinder och cylindring i rätt höjd.